Nyårsafton, rapport fredag den 14 februari. Det är ingen har skapat så mycket på minst 30-40 år i det här landet. Det har skapat. Känner du orättvist behandlad idag? Nej, det kan jag inte. På mått av sin direkt kast också, konsekvenserna. Refaat El-Sayed om sitt livs misstag. Idag föll kursen på aktien i hans Fermenta och krisen är inte över. Oljehjälpen kommer till Sverige. Sjunkande priser kan till och med ge höjda reallöner, det säger ekonomisk analys idag. Högre skatt för boende både i villa och bostadsrätt, det föreslår bostadsrättskommittén. Vi ska slåss mot regeringen och jordbrukspolitiken. Sveriges bönder rustar för strid.